Den här boken heter Yttrandefrihet och lojalitet. Vad gäller för anställda hos kommuner, landsting och regioner? Och det är en nyutgåva som kom här för några veckor sedan från Sveriges kommuner och landsting. Den sista kom för 10-15 år sedan. Men de har uppdaterat den lite och diskuterar just den här frågan. Vad går lojalitetskriteriet i kommunala organisationer? Så den kan varmt rekommenderas. Både ur aspekten att inte överträda åt något håll, om man uttrycker sig så. För det är klart att det finns saker vi kan kräva av lojalitet även av arbetstagare i kommunal sektor. Men en osäkerhet kan ju göra att vi inte vågar kräva det heller. Så, vad får, bör man som privatperson och anställd i Katrineholm skriva på sociala medier eller inte? Det var en av diskussionsfrågorna som jag fick med mig här. Och om vi börjar med vad man bör få skriva som privatperson. Tycker jag personligen att det är svårt att ställa frågan på det sättet. Alltså vad man får skriva just på sociala medier. Alltså det är bara en kommunikationsform. Och det är det här som blir lite så här specifikt. Bara för att det är nytt. Det här frågan är egentligen inte vad man får göra där. Utan vad får man som privatperson kommunicera om. Eller berätta utanför sin arbetsplats. Det är ju det den här frågan handlar om. Sen om vi gör det i telefon eller vid frukostbordet eller via sms eller via e-post, det är ju egalt. Så att på sociala medier för en person som privatperson gäller exakt samma regler som gäller i övrigt. I vad man får uttrycka, diskutera, informera om på sin arbetsplats. Om man ska säga någonting kring vår syn på sociala medier och om vi tycker att det är positivt eller inte att människor använder det, så jag tror att människor utvecklas i dialog och kommunikation med varandra. Och om människor använder, som är anställda hos oss, använder sig av sociala medier för att kommunicera med sin omgivning och det innebär att de utvecklas, så är det bra. Om det innebär att de berättar om Katrineholms kommun, då är det strålande eftersom vi är stolta över vår kommun. Både som organisation och som plats. Så jag tycker att det är alldeles utmärkt om människor anställda hos oss använder sig av sociala medier och berättar om Katrineholms kommun. Och lär sig andra saker och kommunicerar och känner gemenskap med människor. Det är strålande tycker jag. Men självklart så ska ju ingen på det här kommunikationsformen eller på något annat sätt bryta mot sekretesslag eller någonting annat, några etiska riktlinjer vi har eller någonting annat. Men det har inte med den här kommunikationsformen att göra, tänker jag. Så det är som privatperson. Precis samma regler som i övrigt.